Sam. Ja, och nu har vi ett samtal till att ringa faktiskt. Ja, vi har det, men egentligen, du får inte göra det, Stefan. Du kan faktiskt torka av bänken här. Ja, men alltså, Sarah, kan inte du? Alltså, vi har jag vill ringa. Som, du trycker bara på kortnumret där. Ja. Alltså, det är någon då så hemma som inte har fått bingo och ringt in och har då chans, eller inte har chans, kommer att vinna. Allting som är kvar. Allt som är kvar där. Ja, precis. Hej då, Becka. Hej, vem är det jag pratar med? Rebecka Winge. Hej Rebecka Winge, gott nytt år. Tack så mycket. Tittar du på TV? Ja. Ja. Ser du fyra tokiga bingolotto-människor? Ja. Vi pratar med dig Eva för att du kommer börja det här året som en av de största vinnarna i årets nyårskväll här i bingolotto. Rebecka, ja. Hur kände du när du satt med en nitlott? Nervös. Ja, men det är en nitlott, va? Det är ju skit egentligen. Men ja, nu ska vi backa tillbaka bara för att visa vad du har vunnit. Men Rebecka, andas nu. Nu åker vi. Inredning, mode och skönhet, allt i köket, mode och skönhet, två bilar, 200 000 kronor i kontanter, mat för 110 000, resor för... Nej, 210 000 resor, mat 110 000 kronor, sport och fritid 25 000, jävlar har vi med, smycken och presenter. Herregud, du kommer se ut som Marilyn Monroe. Stort grattis! Jag kan nog säga att du blev glad, va? Ja, vad hände? Det är så härligt. Rebecka? Jag börjar gråta. Rebecka? Ja. Vad ska du göra imorgon då? Det är stort grattis nu och börja det fina året med glädje. Ja! Ha det bra nu, gott nytt år. Hej då från oss! Puss och kram, grattis.